Jag gav bort den, jag gjorde en tavla en gång som hette 1000 kukar. Ja. Som var bara 1000 röda kukar. Ja. Som de fick i julklapp en gång. Dom. Nej, ni får ju dela på den. Rita 1000 kukar, inget man gör på en kvart. Mamma och hennes man. Jag kommer ihåg, för jag var på... Vi bodde i ett stort hus. Förut när jag bodde i Göteborg så bodde jag i ett stort hus. Och så bodde en snubbe på övervåningen. Mm. Som hade fest ofta. Så var jag på fest och sådana någon gång. Så var jag så jävla full. Och så var det någon tjej där. Mm. Som snackade om att hon pluggade konst och så. Mm. Och det, ibland kan man ju snöa in på fyllan. Så jag började snacka som fan om konst. Du vet, och jag målar ju lite grann. Såhär behjälpligt typ. Ja. Ville ju mer än vad jag kunde. Ja. Men jag liksom började lura på henne där. Ja, men jag ser mig också själv främst. Nej, just det, hon var från Island eller någonting. Så jag pratade på engelska. I see myself mostly as an artist, like a contemporary. Yeah. I work a lot of, du vet, snacka teknik. Hon blir skitintresserad. Yeah. Så jag bara, jag har ju min ateljé i källarna. Yeah. Hon bara, men fan vad fräck. Kan vi inte gå ner och kolla lite? Jag bara, absolut. Jag håller på med projekt ur dig och knulla med olika människor. Vill du vara med? Så går vi ner i källaren och så står den här jävla tavlan. Det är bara ett vitt ark och så är det 1000 riktigt dåliga kukar i rött på. Ja. Du vet, hon går in i rummet, jag tänder, pekar på tavlan. Hon bara vänder och går upp igen. Nej. Ställer igen dem. Så vi söker upp till festen du igen. Du bara satt och grät. Någon sån äpplejuice i tjejen. En pago. Jag kommer aldrig bli konstnär igen. Satt och flinkade på någon sån nylonsträngad. Nu får det räcka morsan, jag ska bli trollkarl.